Hejsan. Min släpvagn har ett konstruktionsfel. I alla fall tycker jag det. Och det är att när bromsen är dragen så kan man inte veva på stödhjulet. Och det är ju ett problem för mig när jag vill koppla vagnen eller koppla loss den när jag står i en backe. Jag har köpt lite delar och jag tänkte flytta stödhjulet från platsen där den satt original ner till dragstången här. Så vi sätter igång med det och ser hur det blir. Så vi ska börja med att ta loss stödhjulet. Och jag har ställt klossar bakom hjulen så vi kan släppa på bromsen. Och så vevar vi upp lite grann och ställer under en pallbock. Och så skruvar vi loss fästet. Så här har vi ett paket med delar. Vi ska se vad som finns i. Bra packat. Och så här ser det nya fästet ut. Och det ska sitta på dragstången. Vi tar en titt och ser hur det passar. Här är då fästet som man trär över balken. Och så följer det med en påse skruvar och muttrar för att fästa den. Sen är det lite osäker på hur nära man kan sätta den här så att inte veven slår in i den där delen då. Men det går ju alltid att flytta så att jag gör så att jag skruvar på den här och så ser vi hur det blir. Så får vi kanske en justering efteråt.
Och så monterar vi tillbaks det här fästet. Och så monterar vi tillbaka störhjulet och ser hur det här funkar nu då. Så där då. Så där blev det. Nu när bromsen är dragen. Kontakten sitter där den kanske ska sitta. Sitter där om ni vill. Så kan jag nu veva obehindrat. Utan att någonting tar i. Om jag sänker stödhjulet för långt ner nu då, så är det ju risk att det tar i här. Men jag tycker inte att det ska behöva sänka det riktigt så långt heller. Skulle nästan kunna flytta den här lite längre framåt. För sakens skull. Vi provar att göra det, se vad som händer. Den här veven måste gå fri. Och det gör den faktiskt. Så det gör den. Jag sätter den där. Där tror jag blir bra. Kontakten blir lite i vägen om den sitter där, men jag tycker det är bättre att den här sitter långt fram, men den kan man ju bara lägga åt sidan. Så det är nog ingen fara. Och sen vill det ju till att hjulet sitter bra när man har uppfällt också. Och det vill jag ju säga att det gör det verkligen. Det kommer upp högt och fint. Så, kort video. Bra resultat. Nu är det bara att veva ner, dra åt bromsen, ta bort pallbocken och sen är vi färdiga. Tack för titeln.